filmar du så kan berätta. Jag ser ett förfallet träd där borta. Undrar vad det har dött. Det har ju helt förfallet ju. Ett sånt elände här uppe i Dalarna. Det är snart jul. Hur ska världen kunna dö alla träd? Jag undrar ju bara. Stackars mot träd. Vissa lever och vissa är döda. Jag ser ett mellisbo där borta. Och en pil, en skylt som leder till vägen längre bort upp i storskogarna där. Storskogen. Bakom mig ser jag en liten hund. Där ser jag friska, höga, stora träd. Och långt, långt borta ser jag en dimma. Som jag har tagit igenom även med Ronny och jag i bilen. Ja, snart är det jul och allting. Då får vi se vad som händer då. Bara lite, lite kvar till jul. Nåväl. God jul och gott nytt år. Alla mina kära vänner här i Sverige som lever på denna jorden. Puss och kram. Farväl. Hej då. Tja då.